Buzz Lightyear och Woody är inte bara Andys favoritleksaker. De är också bästa kompisar. Om du vill veta hur Buzz räddar Woody från ett hemskt öde kan du följa med i din bok. Du vet att det är dags att vända blad när du hör det här ljudet. Då börjar vi. Rex älskade att spela Buzz Lightyear-videospelet även om han aldrig vann. I videospelet utplånade Zurg Buzz Lightyear med sin jonspruta. I samma rum letade Woody efter sin hatt. Det är första året jag missar cowboylägret och det är på grund av min dumma hatt. Bo Peep log sött. Woody, titta under stöveln. Jag inte får det. Min hatt finns inte under stöveln. Men han tittade i alla fall och såg att det stod Andy på hans sula. Ja, och pojken som skrev det tar med dig till lägret, med eller utan hatt. Just då råkade Rex sätta på tvn. Den visade reklam för Als leksakslada. Al hade på sig en kycklingdräkt så han liknade kycklingen som fanns utanför hans affär. Vi har båtar, vi har kramdjur, vi har bollar, vi har allt möjligt, massor. Köp, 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 köp. Det är billigt, billigt, billigt. Ham stängde av tvn. Jag hatar den där kycklingen. Slinky kom in. Jag har goda nyheter och jag har dåliga. De goda är att jag har hittat din hatt, Woody. Min hatt? Åh, Slink, tack så mycket. Tacka, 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 tacka. Var hittar du den? Det är den dåliga nyheten. Leksakerna skingrades när Buster, Andys hund, sprang in i rummet. Han slickade Woody, de var ju kompisar. När Andy kom in i rummet ropade han: upp med dem! Hej Woody, är du redo för cowboylägret? Andy började leka med Woody och Buzz men råkade skada Woodys arm. Oh nej. Andys mamma kom in i rummet. Vi kanske kan laga den på vägen. Men Andy valde att låta Woody stanna hemma, så Andys mamma la Woody på hyllan. Woody upptäckte att han delade hylla med pingvinen Wheezy, en bortglömd pipleksak vars pipa hade gått sönder. Det är ändå bara ett stygn härifrån och dit. Wheezy pekade ut genom fönstret där Andys mamma förberedde en loppmarknad. Ett ögonblick senare kom Andys mamma in i rummet och letade efter saker att sälja. Hon tog ner Wheezy från hyllan. Woody blev skräckslagen. Han visslade efter Buster och red ut på hunden till loppmarknaden. Han fick tag i pingvinen och var på väg tillbaka till Andys rum när han ramlade av Buster. En man fick syn på Woody och blev upphetsad. Jag har hittat honom! Jag har hittat honom! Men Andys mamma vägrade att sälja Woody, så mannen stal honom. Buzz försökte rädda Woody, men mannens bil var för snabb. Hur som helst, Buzz lyckades få två ledtrådar. Nummerplåten på bilen, LKS-KSLDN, och en fjäder. När de andra leksakerna försökte rekonstruera stölden skrev Buzz snabbt in bokstäverna i Mr. Spell. Läskiga släden. Buzz tittade på de andra leksakerna. Leksaker, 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 vänta! Leksakslada. Leksakslada? Det var han! Det var Al från Als leksakslada som hade tagit Woody. Al hade fört Woody till sin lägenhet, men själv gick han ut kort därefter. Woody såg sig om efter ett sätt att fly. Han försökte öppna en ventil när han plötsligt plockades upp av en leksakshäst som hette Bullseye. Sen kom en cowboyflicka som hette Jessie ut ur en låda. Hon och hästen var jätteglada över att se Woody. Bullseye knuffade fram en låda med en leksaksguldgrävare inuti. Han hette Stinky Pete. Samtidigt tog Buzz med Mr. Potato Head, Ham, Rex och Slinky för att rädda Woody. De använde Slinkys fjäder som ett bungee-rep för att hoppa ner från huset. Mot leksaksladan och vidare! Woody förstod inte varför leksakerna var så glada över att se honom.
förrän de visade honom att han var med i en tv-show från 50-talet som hette Woody's Roundup. Nu när han hade kommit med i gänget var samlingen komplett och kunde säljas till leksaksmuseet i Tokyo, i Japan. Woody rynkade pannan. Japan? Nej, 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 nej. Jag kan inte åka till Japan. Jag måste hem till min ägare, Andy. Jessie blev upprörd. Utan Woody skulle hon åka ut på lagret igen. Just då kom Al tillbaka. Han började fotografera leksakerna då Woodys arm ramlade av. Al ringde till leksaksrensaren, en specialist på att laga leksaker. Woodys arm la han i sin ficka. Sen somnade han framför tvn. Woody försökte nå sin arm. Plötsligt vrålade Woodys Roundup från tvn. Al vaknade och satte tillbaka Woody i hans glasmonter, tog den avrivna armen och gick ut ur rummet. Woody såg att fjärrkontrollen låg framför Jessies glasmonter. Men du hade ju inte behövt att göra så där! Yeah! Jessie tyckte inte om att bli anklagad. Guldgrävaren försökte få dem att bli sams, men Jessie och Bullseye var fortfarande ledsna över att Woody ville åka hem. Nästa morgon, när Woodys arm höll på att lagas, fick Buzz och leksakerna äntligen syn på leksaksladan på andra sidan gatan. Vi måste över. Det måste finnas ett sätt. Genom att använda trafikkoner lyckades de korsa gatan. Bilarna panikbromsade och däcken skrek. Men leksakerna kom säkert fram till leksaksladan. Bra gjort, grabbar. Nu är det inte långt till Woody. För att komma in i leksaksladan var leksakerna tvungna att hoppa samtidigt på dörrmattan. Dörren öppnades och de gick in. Affären var egentligen stängd, så det fanns inga kunder. Buzz tog kommandot. Leta efter Al. Där Al finns, finns Woody. Sätt igång! Leksakerna delade upp sig i grupper. Det första Buzz hittade var en hel gång med helt nya Buzz Lightyear-dockor. När Buzz närmade sig väckte han en helt ny Buzz som trodde att han var en riktig rymdjägare. I en annan del av affären hittade Rex en handbok till Buzz Lightyears videospel. I den fanns tips på hur man besegrar Zurg. Rex och Potato Head slog sig samman med Ham och Slinky och letade igenom affären i en leksaksbil. I gången med Buzz Lightyear hade nya Buzz fångat Andys Buzz i en låda. När leksakerna åkte förbi trodde de att nya Buzz var Andys Buzz. Nya Buzz var misstänksam mot leksakerna tills Rex ropade. Buzz, jag vet hur man besegrar Zurg! Nya Buzz trodde att han hade hittat en allierad och hoppade in i bilen. Samtidigt i Als lägenhet hade Woody blivit lagad och var på väg mot ventilen när Stinky Pete bad honom prata med Jessie. Jessie berättade för Woody om Emily, den lilla flickan som hade varit hennes ägare. Jessie älskade Emily jättemycket, men Emily blev vuxen och gav bort Jessie. Guldgrävaren tittade ut från sin låda. Andy växer upp och det finns ingenting du kan göra åt det. Woody tänkte efter en stund. Hur skulle jag kunna splittra Roundup-gänget? Yeah! Jessie log och Bullseye slickade Woody i ansiktet. Andys Buzz lyckades sparka upp lådan som han satt fången i. Han sprang iväg för att hitta sina vänner. Samtidigt letade nya Buzz och leksakerna efter Woody på Als kontor. Rex berättade för nya Buzz om ett tips han läst i handboken. Den hemliga ingången är till vänster. Göm dig i skuggorna! Al klev in på kontoret för att faxa bilderna på Roundup-gänget till Japan och för att prata med museet. Leksakerna fick en chock när de hörde Als plan. De gömde sig i Als väska i hopp om att komma närmare Woody. Andys Buzz såg att Rex svans stack ut ur Als väska när Al gick förbi. Buzz sprang för att hinna ikapp, men dörren slogs igen innan han nådde fram. Han såg hur Al körde över gatan till sin lägenhet. Buzz tänkte snabbt och välte en stapel med lådor som träffade dörrmattan. Dörren öppnade sig och Buzz sprang iväg efter Al. Han hade så bråttom att han inte såg att han hade befriat kejsaren Zurg ur en av lådorna.
Den onde kejsaren såg Buzz på parkeringsplatsen och följde efter honom. Förinta Buzz Lightyear! Förinta Buzz Lightyear! Al parkerade framför sitt hyreshus men lämnade väskan i bilen. Leksakerna såg hur han tog hissen till översta våningen medan de försökte hitta en väg in. Då hittade nya Buzz en ventil. Precis som du sa, Ödleman. I skuggorna till vänster. Okej, kom igen! Medan nya Buzz hissade upp leksakerna genom hisstrumman med magnethandtagen från sitt nya verktygsbälte korsade Andys Buzz gatan under en trafikkon och följde efter leksakerna in i ventilen. Upp i lägenheten gjorde Al Roundup-gänget klart för resan till Japan. De gladde sig åt att äntligen komma iväg. Nya Buzz fortsatte att klättra upp i hisstrumman medan alla Andys leksaker höll fast i hans livlina. Då gled Rex och knuffade ner alla leksakerna till slutet på linan. När Buzz krafter började sina fick han en idé. Varför tänkte han på det? Min antigravitationsservo! Andys leksaker visste att nya Buzz bara var en leksak och att antigravitationsservon i hans verktygsbälte inte skulle fungera. Men nya Buzz sträckte hjältemodigt på ryggen och släppte taget. Leksakerna föll skrikande. I Als lägenhet lekte Woody, Jesse och Bullseye med varandra. Jesse började kittla Woody. Snälla! Nej! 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 Alltså, inte mer! Inte mer! Snälla! Sluta! Som tur var hade nya Buzz och de andra leksakerna landat på en hiss som förde dem upp till Als lägenhet. Potato Head tittade in genom ventilen. Då torterar honom! Slinky flåsade. Vi ska befria dig, Woody! Genom att använda Rex som murbräcka stormade leksakerna in i rummet. Woody fick stoppa det efterföljande slagsmålet. Andys Buzz klev in och för att bevisa att han var den äkta Buzz visade han alla att Andys namn stod skrivet under hans fot. Buzz! Woody, du är i fara här. Vi måste genast gå. Oh, Buzz. Jag kan inte det. Jag kan inte överge gänget. De behöver mig för att komma till museet. Utan mig så åker de in på laget igen. Kanske för alltid. Du är en leksak! Jag har inget val, Buzz. Det här är min enda chans. Att göra vad, Woody? Att titta på barn genom en glasruta och aldrig mer bli älskad? Vilket liv. Är han okej? Sheriff Woody, jag visste att du skulle... Woody satte på TV:n som visade ett avsnitt av Woody's Roundup. Han fick se en pojke som Andy och insåg att han gjort ett misstag. Innan han sprang iväg efter Buzz och de andra sa han till Roundup-gänget: Hörrni, lyssna! Följ med mig! Innan de har svarat hade guldgrävaren skruvat fast ventilen. Äntligen har min lön kommit och ingen gammal avdankad cowboydocka ska få förstöra för mig nu! Nya Buzz och Andys leksaker såg hjälplöst på genom ventilen. Ett par sekunder senare kom Al in och packade ner Woody och Roundup-gänget i en väska. Sen åkte han till flygplatsen. Leksakerna hoppade ner ovanpå hissen bara för att upptäcka att Zurg åkt upp med den. Det är Zurg! Medan nya Buzz kämpade med Zurg öppnade Andys Buzz och de andra leksakerna luckan i hisstaket och försökte rädda Woody. Rex däremot stod och tittade på duellen mellan Zurg och nya Buzz. Zurg krävde att nya Buzz skulle ge sig och siktade med sin jonspruta på nya Buzz huvud. Rex vände sig bort. Jag kan inte se på! Hans svans knuffade ner Zurg i hisstrumman. Samtidigt sträckte sig Slinky så långt ner han kunde från hisstaket. Just när han höll på att fånga Woody drog Stinky Pete ner Woody i väskan. Omedveten om räddningsförsöket skyndade sig Al ut ur lobbyn med sina dyrbarheter. Andys Buzz och de andra leksakerna sprang efter och såg honom köra iväg i bilen. Men Potato Head fick syn på en bil från Pizza Planet som hade motorn igång. De hoppade in i bilen och fortsatte jakten på Al. Nya Buzz stannade kvar. Buzz och leksakerna följde efter Al till flygplatsen. Genom att gömma sig i en kattkorg lyckades de komma in i bagageområdet. En labyrint av transportband på jakt efter Woodys väska.
Till sist hittade Buzz väskan som Woody låg i. Han öppnade den och blev genast anfallen av Stinky Pete. Woody tog tag i guldgrävan. Hörru, så där gör ingen mot min vän! Guldgrävan rev upp Woodys arm. Men leksakerna lyckades blända Stinky Pete med kamerablixtar och de slängde ner honom i en förbipasserande ryggsäck. Bullseye lyckades ta sig ut ur väskan, men Jesse hann inte utan lastades ombord på planet till Japan. Buzz, Woody och Bullseye stack iväg efter henne. Spring som vinden, Bullseye! Som en cowboy i en gammal westernfilm räddade Woody Jesse och leksakerna återvände hem. Andy gillade Jesse och Bullseye med detsamma och Weezy hade fått en ny pipa. Oh wow, nya leksaker! Cool! Tack mamma! Andy sprang ner för trappan. Buzz vände sig mot Woody. Fortfarande orolig? Du menar för Andy? Nah, det blir kul så länge det varar. Jag är stolt över dig, cowboy. Dessutom, när det tar slut, då håller gamle Buzz Lightyear med i sällskap. Mot oändligheten och vidare. Allting rätt. Han är den ruffaste, tuffaste cowboyn västern. Någon.